Nu är det snart dags för internetdagarna här på Stockholm Waterfront. Här kommer lite bra och matnyttig information för dig som har köpt biljett. Jag heter Måns Jonasson. Och jag heter Isadora Hellegren. Och det är vi två som kommer att ta hand om er de här två dagarna. Stockholm Waterfront ligger ju här precis bredvid Stockholms centralstation. Därför är det en bra idé för dig att ta tåg eller buss eller annan kollektivtrafik när du ska hit på morgonen. I år är det 20-årsjubileum för internetdagarna och det kommer att betyda att det blir extra mycket av allt. Det blir festlig stämning, mingel och massor av inspirerande samtal. Det betyder också att det kommer vara extra mycket folk på plats, så vårt tips är att vara här i god tid. Dörrarna öppnar redan klockan 8 och då kan du hämta upp din deltagarbricka och ta dig en god kopp varm kaffe. Sen är det dags att gå in i stora salen och slå sig ner och förbereda sig inför dagens första keynote-talare. Efter keynoten är det dags att gå till sitt spår och det är mycket som händer på internetdagarna, men på baksidan av din deltagarbricka hittar du hålltider för hela dagens schema inklusive lunch och fika och dessutom drinkbiljetterna för måndagskvällens mingel. För på måndagskvällen är det dags att fira internetdagarnas 20 år med ett extra tjusigt mingel och fest. Det börjar direkt efter den sista keynoten för dagen, så missa inte det. Varmt välkomna till den 20:e upplagan av internetdagarna den 25 och 26 november på Stockholm Waterfront. Vi ses! Skål! Skål!